Hallå där gänget, denna lördag. Som ni ser så sitter jag i trädet igen här och det blåser lite grann. Så jag hoppas att ni ska kunna höra vad det jag säger idag. Vi får se, jag gör ett försök i alla fall. Det var väldigt nordlig vind idag så att jag får försöka sitta på ett sätt som gör att det kanske inte stör så mycket i alla fall. Vi får se. Det var hemskt av många av er som såg på den senaste videon. Hoppas att ni tyckte att jag sa någonting vettigt eller något. I alla fall, det är nästan 1000 pers som har kollat på den nu, vad jag har sett. Så att, någonting kanske jag sa. Förhoppningsvis gjorde jag det. Idag så fick jag till mig temat skuld, skam, sorg och hype. Det är ju inte jätteupplyftande kanske, men vi ska se var vi hamnar med det. Jag tänkte i alla fall att jag skulle börja lite grann med status på, alltså den här hypen, vi kan börja med hypen då, inför måndagens solförmörkelse. Och jag vet inte hur ni har haft det i andra delar av Sverige, men här på Gotland så har de senaste månaderna varit väldigt dimmiga. Väldigt grå, väldigt dimmiga, och nu när jag sitter här så är det faktiskt så att solen tittar fram för första gången på några dagar igen. Men det är ganska ovanligt för Gotland, därför Gotland brukar vara ganska solsäkert. I alla fall, det brukar börja i mars i alla fall, att vi börjar få ganska mycket soltimmar igen och sen så sådär. Men mars och februari var ju bara grått och dimmigt i princip. Det var några dagar med sol, men inte så mycket. Så att det min reaktion eller reflektion kring det är ju att den här all solaktivitet som är just nu och den här solförmörkelsen som, oavsett vad man tror om den, vad man läst om den, så har den ju i alla fall någon form av påverkan på oss. Hur mycket och vad som är vad och allt det där, det låter jag vara osagt. För jag är inget proffs på vare sig astrologi eller på vad de här sakerna kommer att göra eller inte göra. Men det är ändå intressant att observera att det är väldigt svårt att få tillgång till att titta på himlen och på solen och på stjärnorna nu för tiden. Och de senaste åren sedan mitt uppvaknande så har jag ju följt Flight Radar en hel del från och till. Och det är ju en sida man kan gå in på för att kolla upp flyg som antingen går över huvudet eller vad det nu kan vara för något. Det kan vara så att man vill kolla in anhöriga när de är ute, och, ute på vift. Men det finns ju en hemsida som, där man kan se väldigt många flyg. Man kan inte se alla, naturligtvis. Det är en hel del som är under radarn också. Trust me, det finns en hel del som jag inte lyckas hitta när jag har sett dem på himlen. Men i alla fall, vad jag har märkt som ett väldigt starkt tema just över Gotland är ju att det är stora, stora flyg från Asien och framförallt Kina som åker här över och lämnar väldigt långa svansar efter sig. Och det är det ena efter det andra, efter det tredje, efter det fjärde. Och de går liksom precis över här också. De går inte in över Sverige, nej. De går precis över Gotland och Östersjön och sen så svänger de neråt. Också lite intressant. Och framförallt i solens bana, naturligtvis. Det är ju ett sammanträffande, eller hur? Det går ju inte att förklara på något annat sätt. Men så att alla de här linjerna och alla de här svansarna då, de ligger ju precis över solen, naturligtvis. Allt som oftast när väl solen är framme, så att säga. Så det kan man ju fundera på lite grann om det har något samband eller så med solens aktivitet och med allt grått och dimmigt och så vidare och så vidare. Upp till egen tolkning. Men det är en observation jag har gjort och det är ju väldigt enkelt att gå in och kolla på det. Flightradar.com kan man kolla upp de här flygen som går, och jag tänker ni som bor i andra delar av Sverige kan ju också kolla upp där när ni ser de här strecken på himlen. Var kommer flygen ifrån? Och så.
Gotland har ju för övrigt som sagt varit en väldigt solsäker plats. Men de senaste åren, sen jag flyttade hemifrån Nyköping senaste gången, det är nästan 5 år sedan nu, så har det varit mycket gråare och tråkigare och mindre sol. Och det var så att när jag flyttade till Nyköping första gången, som är 2007, så upptäckte jag att, och det tyckte jag när jag liksom hade en höst där, att åh gud vad grått det är här. Vad grått, det är bara ligga ett grått täcke över hela stan i flera månader tills det blir vår. Så brukar det inte vara på Gotland. Nej, men nu är det så här också. Det gråa täcket. Ja. Nej, men så att det är ju en lite sån här reflektion. Apropå just hypen kring solförmörkelsen, så finns det så många olika saker kring det där, så att jag vet inte, jag håller mig så neutral jag kan. Och sker det någonting positivt i svallvågan av den, så absolut. Det är ju jättetrevligt, men det återstår ju att se, så att säga. Som ni märker på min ton idag så är jag inte världens gladaste människa, men det är ju kanske i och för sig, det säger ju sig självt när man kanske döpa videon till skuld, skam och sorg, så är det ju kanske inte världens sådär mest uppmuntrande video. Men jag kände att vi behöver prata om det. För det har varit med mig ett tag, och nu när jag träffade en av er på stan häromdagen, så Katarina, det var du som sa, är det bara jag, eller är det så att jag känner att jag är så på dåligt humör jämt? Det känns ju som att man går bakåt i utvecklingen. Och jag håller med, det är verkligen så. Att det är, humöret är ju upp och ner och hit och dit och ut och in och ja, ni vet. Och på senare tid så har jag gått med skammen och skulden mycket och försökt att någonstans ge utrymme till den också. Och det kan ta sig uttryck på så många olika sätt. Alltså skammen i att, jag vet inte riktigt, skuld i att inte ha varit den personen som man kanske skulle vilja ha varit i de relationerna som man skulle vilja ha haft på ett bättre sätt. Eller, alltså lite sådär att inte räcka till, att inte vara good enough och alla de där klockrena vanliga sakerna som många av oss känner igen säkert. Och jag har ju läst en hel del kring just det här med instängda känslor och var de kan sitta någonstans. Och just för oss kvinnor då, så är det, skammen har ju en tendens att sätta sig vid vänster äggstock. Så att om det är så att ni känner skam framför allt och sådär, så kanske att det finns spår av den känslan någonstans där i vänster höft. Och det är ju ofta det att vi känner att vi är inte tillräckliga, eller vi är inte good enough helt enkelt. Vi har inte lyckats med det vi har velat gjort. Eller det kan också vara att det sitter generationer bakåt. Att det är saker som är olösta som vi har tagit på oss att försöka lösa upp. Och det är enligt då, nu ska vi se vilken metod det nu var. Så är, alltså, eller så här kan man ju säga, vår vänstra sida av kroppen är ju vår feminina, vår högra del av kroppen är den maskulina energin. Så att på vänster sida så tar vi ju emot, den kvinnliga energin är ju den mottagarenergin som vi alla håller på att öva på att bli bättre på. Men då är det också det där att okej, om vi har skam i vänster äggstock, där vi kanske också tar emot väldigt mycket av vår energi, så kan det också blocka en del för att faktiskt ta emot vad det nu är. Om det är kärlek, om det är omtänksamhet, om det är andra typer av emotioner eller upplevelser som vi vill ta emot, så kanske att det sitter där och blockar lite grann. Och det är ett tips från coachen här då, att kanske bara känna in om det är någonting som man kan jobba med lite extra. Jag vet i alla fall att jag har försökt göra det under ganska lång tid här och rensa lager på lager, för jag har upptäckt under de här åren som jag har gjort det inre arbetet att vänster höft är någonting där jag har stoppat ner det mesta. Oro, rädsla, skuld, skam, you name it, allt möjligt.
Och det är där som det har varit en väldig utmaning att lösa upp, om man säger. Så att det kan väl vara kanske läge att titta lite grann på det. Och jag såg faktiskt på en film här för en liten stund sedan som fick mig just att reflektera kring sorg och skuld även i det, och dels på ett personligt plan men också på ett mer kollektivt plan i det som vi går igenom just nu rent kollektivt. Det filmen handlade om, det var en ganska fin film faktiskt. Var med Andy McDowell och Chad Michael Murray, jag tror han hette The Beach House. Den var väldigt fin men med en sorglig underton. Där mamman i familjen då fick cancer och gick bort. Och det fick mig någonstans också att få kontakt med. Jag har ju själv haft anhöriga som har gått igenom väldigt tuffa saker de senaste åren. Så att jag fick kontakt med den sorgen över att livet blir inte som man har tänkt sig. Och hur många generationer också som någonstans... Det finns ett sånt hopp och det finns en sån gnista i mänskligheten av att få leva fullt ut. Att leva i glädje, att få leva i kärlek och få leva i frihet. Men vi har haft ett sånt enormt, enormt, enormt motstånd. Och inte bara ifrån själva strukturen som har finnas utan från oss själva. Därför att vi har gått och burat omkring på så mycket som har hindrat oss från att vara i det som vi vill. Det är relationer som går åt fanders för att man inte kan kommunicera eller för att man har oläkta trauman, och det är man stoppar sig själv på grund av att man inte tror på sig själv tillräckligt, går omkring med den här skulden och skammen konstant för att man vet inte hur man ska läka den. Och sen så skapar det en massa olika sjukdomar. Och sen så blir det bara värre med alla dessa mediciner. Och det är det ena och tredje och det är lager och lager och lager och lager. Så att jag satt verkligen och så här grinade en stund där och kände bara att gud vad tungt det är alltså. Och då kom jag att tänka på Charlotta, för hon pratade om det här om veckan. Det här med att hur vi ibland kan känna oss så små i den uppgiften som vi är i på något sätt. Är att det kan bli, det blir övermäktigt. Och hur hon verkligen, hon sa det så bra också, det var sådär att ja, det är ju inte så att det är vi som är små och inte klarar av uppgiften, utan det är ju för att uppgiften är alldeles, alldeles för stor och överdådig. Och den kände jag verkligen idag, jag kände verkligen en sån där känsla av att herregud vad stort det här är och... Vad sorgligt det är. Vad mycket sorg det finns i den här uppgiften. Att känna, att se hur det har varit. Och återigen, det är ju återkoppling till lidandet. Att det är så mycket den sorgen och döden. Och även om jag alltså, ur ett visst perspektiv inte tror på att vi försvinner iväg någonstans eller att bli helt slut och sådär, det tror jag ju inte på, men det är ju det som den här dimensionen någonstans har gått ut på, att alltså mest, vad ska man säga, mesta möjliga motstånd konstant alltså, och det på det emotionella planet, på det psykiska planet, på det liksom fysiska planet. Alltså det är så stort och så tufft. Och sen så ser man när man träffar människor idag hur, alltså jag vet inte, alla jagar ju lyckan på sitt sätt eller inom hur man nu ska se det, men det är ingen som riktigt kan lägga handen på hjärtat tror jag och säga att man är rakt igenom supernöjd med sitt liv och mår tipptopp och har friska, sunda relationer runt omkring sig och är på helt rätt jobb och allting är liksom awesome. Utan det är ju snarare tvärtom. Alla går med sina saker inom bords och alla går med sina utmaningar och en del är medveten om
en del av det och en del försöka trycka bort det, vilket ju också är en del i historien, att det är mycket missbruk och att det blir i sådana fall ett sätt att, eller olika beroenden då som tar sig uttryck på olika sätt sådär, för att fortsätta att trycka undan den typen av den smärtan som man inte vill ta itu med och som man inte vet hur man ska ta itu med, för att det finns ett utrymme i livet som sådant att göra det förrän man verkligen måste, kanske, om ens då, för det är en del som inte klarar av det då heller, men och det är fullt förståeligt också. Så det är mycket sådana tankar den här helgen och de senaste veckan känner jag att jag har haft mycket gott med de här. Och hur... Jaha, vad konstigt var med ljuset. Anyway. Det här med... jag har tappat tråden. Yay! Stor uppgift. Hej och hå, bla bla bla. Nej. Never mind, vi kan väl pausa där då. Vad irriterande när tanken bara flyger iväg. Gud, jag hoppas att ni inte har alldeles för jobbigt att lyssna på det här. Jag tycker att jag försöker skydda micken så gott jag kan. Men det är verkligen riktigt kylig nordlig vind alltså. Riktigt ruggigt. Jag önskar att det kunde komma tillbaka. Varför flyger det bara iväg sådär? Taskigt. Oh. Jag hade någon sån här typ slutkläm. Men det ville sig inte riktigt. I vilket fall, är det fler som har känt av det här den här senaste veckan? Att det är mycket sådär sån här typ av tankar som dyker upp. För att det sätter sig på humöret. Och nu kom det. Det har bara känts konstigt. Och det, jag vet inte om det är någonting med det här med... Det är många som pratar om det här med timelines hit, timelines dit. Men det är som att det är bara ett enda stort mishmash just nu. Det känns som att man hör inte hemma på något ställe. Alltså, eller hur man nu ska säga. I vilken timeline man än tittar på, om man nu ska se det på det sättet. Jag vet inte hur. Men... Det är som att man bara, nej, det här kändes inte bra. Och det där kändes inte bra heller. Och det där, ja visst, det var okej, nej. Alltså, så. Det är som att det bara, nej. Nej. Det tycker jag är en väldigt märklig känsla. Och det är klart att den är inte helt ny. Men det är fortfarande, det är så här, det finns ingen lösning riktigt heller. Utan det är bara så här, nej, det här var weird. Bara en känsla av konstigt. Så. En konstig känsla. Det har jag också gått med den här veckan. Mycket sådär. Och då kan man ju också börja fundera på, är det vettigt att gå omkring och fundera på sådana här saker? Är inte det lite för deppigt? Men jag tror att vi behöver göra det också och lämna utrymme för det. Det är ju genom att känna som vi någonstans förhoppningsvis kan släppa det fritt någon gång, kanske. Förhoppningsvis. Kanske. Det känns som att vi är på en berg- och dalbana som går upp och ner, hit och dit. Och sen någonstans, ibland på helt nya områden mot vad man har åkt innan. Och sen så åker man samtidigt helt plötsligt i en loop, så man åker liksom runt hela tiden runt. Ja, så tar vi samma sak en gång till. Ja, okej, så tar vi samma sak en gång till och så tar vi en liksom orka. Ja. Och vi kan inte gå av den heller. Det får vi ju inte. Det är hur mycket vi än skulle vilja så går det inte. Så att det är så där. Ja. A girl in the universe, hon fick för sig att lägga ut ett meddelande igår att nu kommer the solar flash inom vilken sekund som helst. Och även om jag skulle vilja vara så positiv och säga att jajamensan, nu kör vi, så är jag väl lite skeptisk kanske, med tanke på att hon har sagt det i 2,5 år. Men ingen skulle bli gladare än jag om det var så att hon hade rätt. Så det återstår ju fortfarande att se, så att säga.
Och när man är i det här typen av mindsetet som jag har varit de senaste dagarna, så är det ju sådär att allt det där som är liksom uppstigning och allt, det känns så diffust, det känns för bra för att vara sant. Kommer det någonsin att hända? Kan det verkligen överhuvudtaget? Alltså ni vet, tvivlet kommer på besök och man liksom, kan det verkligen vara så att vi någon gång kommer att komma ur den här loopen? Och den här, det känns helt overkligt just nu, samtidigt som det som vi är i känns helt overkligt, för det känns helt upp och nervänt och finns ingen rim eller reson på det heller. Så att ja, nej, men vilken pep talk det var idag, verkligen. Jag känner att jag levererar, eller hur? Nej, men jag ville i vilket fall meddela att ni inte är ensamma, ni som känner av de här sakerna, och det är en mastodont uppgift att gå igenom det. Och det är fasen inte lätt alltså. Men det jag gjorde nu i alla fall efter filmen, det var att jag gick ut och köpte mig lite gott fikabröd. Och sen satte jag mig här, pratade med er en stund. Men nu börjar det bli lite kyligt, så jag tänker att jag ska nog bege mig hem, dricka en kopp te. Och fika lite grann och sen se på någon feel good film eller någonting. För det är ändå det som någonstans brukar hjälpa så här i de här dagarna, att man dränker sig själv i lite distraktioner och sånt där. Det måste man få göra också. Det funkar inte annars. Vi måste få paus också. Men jag är tacksam för att jag får lov att reflektera tillsammans med er, och att ni är några som känner att ni får ut någonting av det. Jag är lika förvånad varje gång, höll jag på att säga. Och jag träffar på några av er den här senaste veckan. Tack så mycket för att ni ger er till känna. Det är jättekul att bara få växla några ord, få ansikten på er och liksom bara få se att här är vi, the soul tribe, eller vad man nu ska kalla varann, att vi ser varann, vi hör varann och vi finns faktiskt, även fast vi kanske inte ser varann så ofta. I vilket fall så hoppas jag att ni har en så skön helg som ni kan, och att ni kan få lite solstrålar på er lite då och då. Så får vi väl se vad det är som händer de kommande dagarna. Så. Det återstår att se. Kommer vi kunna se den här solförmörkelsen i Sverige? Eller? Jag vet inte. Jag förstår inte riktigt det där. Det verkar som att den skulle gå över USA. Förstår jag. Men jag vet inte om vi kan se den. Jag vet inte vilken tid heller. För det kanske är natt här när det sker. Ja, jag vet inte. Som sagt. Jag är inte proffs på det där. Jag har bara sett att det har varit en jädra massa hype kring det. Så vi får se vad det blir av det. Tack för idag hörni. Vi hörs. Hejdå!